bryta blockaden, ge ditt bidrag till Ship to Gaza. Så. Ja, var är dina slutfilmer? Varmt välkomna hit ska det vara allihopa till den här manifestationen som anordnas av Ship to Gazas lokalgrupp i Stockholm. Jag heter Daniel Streus. Vi ska välkomna kvällens första talare, en av fyra. Han heter Mattias Gardell och är talesperson för Ship to Gaza i Sverige. Välkommen. Kamrater, bröder, systrar. Det känns himla konstigt att stå här inför er och inte ha varit i israeliskt fängelse, utan bara varit i Aten. Vi åkte ner, som ni vet, för ett par veckor sedan med välkomsthälsningar från Gazas civilsamhälle i ryggen och med de senaste rapporterna från Oxfam, Röda Korset och FN om den tilltagande fattigdomen, undernäringen och desperationen i Gazas igenmurade samhälle som har förts ner på knä av en illegal blockad som nu är inne på sitt femte år. Vi kom som svenska Ship to Gaza för att gå ombord på vårt lastfartyg och vår passagerarbåt och förena oss med Frihetsflottans övriga fartyg för att gå mot Gaza och i handling bryta blockaden. I Aten mötte vi människorättsförsvarare från världens alla befolkade kontinenter. Där fanns Alice Walker, veteran från den svarta medborgarrättsrörelsen, som såg Frihetsflottan som en fortsättning på Martin Luther Kings ansträngning, men på global nivå. Där fanns Algonkin-hövdingen Bob Lovelace, som med hänvisning till indianernas månghundraåriga erfarenhet och kolonialt förtryck underströk att man inte kan be förtryckaren om lov för att kämpa för sin frihet. Där fanns tunisiska jasminrevolutionärer som såg en direkt koppling mellan tunisiernas och palestiniernas kamp för ett värdigt liv i frihet. Påfallande många var judar. Däribland 86-åriga Hedy Epstein som överlevt förintelsen. Som den israeliska judinnan Pnina Feiler uttryckte det. Efter förintelsen finns det två slags judar. De som säger att det aldrig ska hända oss igen. Och de som säger att det aldrig ska hända någon igen. Inte judar, inte palestinier, inte muslimer, inte romer, inte någon. Medan vi icke-våldstränade övade israeliska kommandosoldater väpnad attack. Medan vi fyllde hamnmagasinen med mediciner, skolmaterial, fotbollar, teaterutrustning, en ambulans, ett prefabricerat kulturhus och brev till barnen i Gaza, skrivet av skolbarn från hela världen, läste vi med stigande förvåning israeliska rapporter om de kemiska stridsmedel, eldkastare och handgranater som vi påstods föra med oss ombord. Uppgifterna är så osannolika och lättkontrollerade att det krävs en begåvning av Sivert Öholms snitt för att ta dem på allvar. Vi skrattade gott, men insåg samtidigt att de var avsedda att legitimera dödligt militärt våld. Ett dödligt hot som underströks då Israel varnade oberoende journalister för att de skulle behandlas som terrorister om de följde med oss ombord. Det skulle inte finnas några vittnen. Till slut blev den israeliska propagandan så dum att israeliska ministrar gick ut och dementerade. Det som nu påstods för världen hade den militära säkerhetstjänsten inte berättat för dem. Vad vi inte visste när vi kom ner till Aten var att den grekiska regeringen hade förklarat oss som ett nationellt säkerhetshot. Israel och Förenta staterna hade utövat ekonomisk påtryckning. Stoppar inte den grekiska regeringen Frihetsflottan,
ska de hindra nödlånen från att utbetalas och låta landet gå i ekonomisk bankrutt. Ett kriskabinett bestående av inrikesministeriet, försvarsministeriet och ministeriet för beskydd av den allmänna ordningen hade tillsammans med amerikanska och israeliska civila och militära underrättelsetjänster i 4 månader planerat hur de skulle stoppa oss. Metoderna var många. De gick från byråkratiska hinder. Nej, ni får inte lämna hamnen för att det fattas namnet på båtarna på 2 flytvästar. Över att arrestera kaptener och sabotera båtar när de låg i hamn. Både den svensk-grekisk-norska passagerarbåten Giuliano och den irländska passagerarbåten Frihet saboterades av professionella dykare på exakt samma sätt. När sabotagen avslöjades sökte den israeliska, grekiska och turkiska regeringen avfärda attentaten med exakt samma påstående. Att vi trodde att vi befann oss i en James Bond-film. Jag kan försäkra er att det var ingen av oss som tyckte att tilltagen nådde en sån nivå. Det kändes snarare som Tintin. Inte minst när agenter i identiska kläder och solglasögon satt och fiskade bredvid våra båtar i den oljiga hamnen iförda identiska kläder och solglasögon men utan bete och hinkar. Hade det inte varit för Netanyahu så hade komplotten kanske inte avslöjats för världen. Mer än ett statsöverhuvud och operativt befäl för de samverkande säkerhetstjänsterna måste ha tagit sig för pannan när Netanyahu plötsligt inte bara berömde IDF och israeliska säkerhetstjänster för att på ett så genialt sätt demonstrerat vår förmåga att slå till på oanat avstånd, utan också personligen tackade ledare för Förenta Staterna och Europa, FNs generalsekreterare Ban Ki-moon och den grekiska premiärministern Georgios Papandreou för att ha stoppat frihetsflottan. Dagen efter utfärdade den grekiska regeringen ett förbud för alla fartyg att lämna Grekland med destination Gaza. Det stod nu helt klart att blockaden mot Gaza har outsourcats till Grekland. Den som har nu tänkt att invända att det endast handlar om att stoppa vapenleveranser som av oförklarlig anledning skulle ske helt publikt via fredsaktivister till havs istället för genom tunnlarna fick sina argument punkterade då den schweiziska cementfabriken Interbulk som vi alla vi som står här och gett bidrag till Ship to Gaza hade köpt och förbetalt cement ifrån med hänvisning till den grekiska regeringen sa att de inte fick leverera cement till oss. Häromdagen kom ett brev till oss från Gazas vattenverk. De som skulle använda cementen för att reparera det sönderbombade vattensystemet. De tackade oss för att vi har varit så ihärdiga i våra försök. Från djupet av vårt hjärta skrev de. Sörjer vi detta agerande? Det påminner oss än en gång om att vi lever under ockupation. Hur långt sträcker sig blockaden? Är Turkiet, som har levt högt på sin ståndaktighet efter första frihetsflottan, en del av alltihop? Var det därför Mavi Marmara hindrades att lämna hamn med hjälp av samma byråkratiska invändningar som snärjde fartygen i Aten? Hur är det med Sverige? Skulle Sverige tillåta Ship to Gaza att avresa från Göteborg? Hur ser det ut i övriga Europa? Och en indikation kom häromdagen den 8 juli. Då 600 människorättsförsvarare öppet deklarerade att de skulle delta i Flightland. De skulle öppet säga att de ville till Palestina och Västbanken men var tvungna att åka via Tel Aviv eftersom Ramallah
inte getts lov att ha en egen flygplats. Ni kanske känner till vad som hände. Med våld slog poliserna till när de mellanlandade i olika europeiska städer. Och passagerare som köpt biljetter med Lufthansa, Air France, Alitalia, Malam Airlines, EasyJet och Swiss Air stoppades. Man har alltså outsourcat blockaden med ganska stor räckvidd. Frihetsflottan har på ett obenhörligt sätt exponerat en skillnad mellan teori och praktik som återfinns vid den nuvarande världsordningens rot. Den globala ordningen utgår ifrån idén att alla människor är jämlika. Att alla människor har vissa bestämda rättigheter som sägs vara universella och okränkbara. I praktiken sorteras människor efter dolda exkluderingsmekanismer baserade på etnicitet, medborgarskap, kön, klass, religionstillhörighet och sexuell läggning, vilket cementerar en ojämlik fördelning av rikedom och möjligheter. Hur hade omvärlden agerat om den kollektiva bestraffningen inte gällt palestinier på Gaza, utan svenskar på Öland, amerikaner i Florida eller israeler i Tel Aviv? Det är symptomatiskt att den enda människa i Gaza som kvartetten i sitt utspel från den 2 juli nämner vid namn och som därmed behandlas som en riktig människa vars öde är möjligt att sörja var Gilad Shalit, den fängslade israeliska soldaten. Gazas 1,6 miljoner palestinier förblir anonyma, reducerade till omänniskor utan rättigheter vars öden tycks lämna kvartetten likgiltig. Ship to Gazas målsättning och inställning är den motsatta. Riv alla murar. Återge samtliga människor i Gaza deras fri- och rättigheter. Frihetsflottan är inte över. Våra fartyg finns kvar. Om inte våra företrädare i våra regeringar besinnar sig och i konkret handling tar beslut för att häva den illegala blockaden, så seglar vi igen tillsammans till försvar för människans rättigheter. Tack så mycket, Mattias.